En fråga som jag ofta får gäller valet mellan Moodle och Teams. Då kan man ju till en början säga att det är många ute i världen som har funderat på samma sak. Vilket ska man använda? Och av den orsak så kommer vi att inom en framtid att se möjligheten att lägga till Moodle-innehåll som en meny i Teams. Men den här pluggen har vi inte testat tillräckligt så den är inte ännu i bruk. Men det är alltså på kommande. Alla undervisar ju på lite olika sätt. Vi har olika typer av kurser. Så det går inte att säga vilka som är bättre. Men man kan fundera utifrån två aspekter och det ena är interaktionen. Om vi har en kurs där innehållet mår bättre av mera interaktion, av diskuterande argumentation, så då kan jag tänka mig att Teams är bättre. För de här interaktiva verktygen i Teams är modernare än de som finns i Moodle. Vi har videomöten, vi kan dela upp i små videogrupper. Flöde känns mera naturligt för de här unga jämfört med de här forumen i Moodle. Så är du ute efter mycket interaktion så lägg tyngdpunkten på Teams och använd Moodle om du behöver. Den andra aspekten är ju stoffet. Om det är så att stoffet i kursen är av sån natur att det är väldigt mångsidigt, det är stort, du har lagt mycket tid på att strukturera det, så då finns det inte lika bra möjligheter i Teams, utan då är det nog bättre att använda Moodle. I Moodle kan du flytta på de här blocken, du kan gruppera innehållen på vilket sätt du vill. Du kan skapa mappar, du kan ha zip-filer som man får ladda ner. Och det ryms väldigt mycket och det är trots det överskådligt. Om du försöker göra det i Teams så tvingas du använda en OneDrive-mapp och namnge dina filer i så att filnamnet börjar med ett löpande nummer. Det är ett sätt att få dina filer att hålla sig i rätt ordning. Så i det fallet så sätt tonvikten då på Moodle-användningen och använd Teams som om det behövs. Så det här är en sån där grova råd som jag kan ge till dig som funderar på Moodle versus Teams. Det är bra, båda två är bra verktyg men det är beror på ditt innehåll, ditt stoff och ditt sätt att undervisa som avgör vilket som fungerar bättre.